Dags för en ny champagne-recension och idag så har jag äran att få recensera Perrier-Jouët Belle Epoque 2008. Jag har ju bara lagt upp en recension så där min son recenserade den här champagnen tidigare, så att jag tänkte att det var dags för mig att recensera den också. Belle Epoque tycker jag är en väldigt, väldigt trevlig champagne. Första årgången kom ut 1963 och man handmålade faktiskt de här vita anemonerna fram till 1976. Jag var själv nere i Champagne för 3 månader sedan och besökte vinmakare här vid Deschamps och hade en provning med honom som var väldigt, väldigt trevlig. Och han förklarade då kärleken och elegansen som han då ville förmedla med just den här Belle Epoque. Vi har en blandning på 60% Chardonnay som kommer från Chamonix och Avis. Vi har 45% Pinot Noir som kommer från Montagne de Reims. Och 5% Pinot Meunier från Premier Cru-bryn Dissy. Den har lagrats 6 år på gästen och är malolaktisk gäst. Smak- och doftmässigt då på den här. Den är väldigt elegant, komplex. Vi har toner utav vita blommor, persika, gröna, gula äpplen. Vi har lite grann tropisk frukt, plommon. Vi har en liten brödighet, men framförallt så otroligt lång eftersmak, välbalanserad. Den här champagnen kostar 1299 kronor på Systembolaget. Och jag tycker att prisvärdighetspoängen här på den här är 98 av 100. Och då kanske folk, ni kanske undrar att hur kan du sätta prisvärdighetspoäng 98 av 100 på en champagne som kostar 1299 kronor? Och det är så att 98 av 100, det är inte vad den här prisvärdighetspoäng på den här är just nu. Utan den här champagnen ska man spara i källaren minst 10 år. Och då kommer den bli helt fantastisk. Så det här är en champagne som man måste köpa på sig nu, spara i källaren och den kommer vara helt magisk.